Vi är kvar där. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Höger 6, 200. Höger 4 plus över krön 100. Vänster 4 plus. Till höger 4 plus 80. Och vänster 4 plus 80. Och vänster 4 plus här 80. Höger 6 över krön 60. Höger 5 över krön 80. Kort höger 6 50, håll mitt över krön till höger 5. Vänster 5 minus över krön 120. Vänster 5 plus 100. 4 plus 4 plus. Kort höger 4 över krön 100. Litet krön 80 och vänster 4 förbi vägskäl. 50 och höger 5 över krön öppnar. Lång. Till vänster 6 över krön. Till krön 60 och vänster 4 minus mat. 4 minus mat. Till höger 4 plus. Sten inner. Vänster 5 minus över krön. Till höger 6 över krön 80. Och höger 3 plus 30. 3 plus 30. Vänster 5 minus över krön 30 och pass öppen och vänster plus. Öppen och vänster plus. Ge väg väl och så öppen höger 1. Öppen höger 1 öppnar. Till vänster 5 över krön 40. Höger 4 minus. Till vänster 5 minus över krön 50, kort höger 5 minus. Krön pass vänster 3. Sten inner, nyper något. Ja fan också. Höger 4 minus, till vänster 5 minus över krön 80, håll vänster över litet krön 120. Höger 5 minus, till vänster 4 minus. Nyper 4 över krön. Nyper 4 över krön. Till höger 6, 80. Sen höger 2 plus. Sen höger 2 plus. Till vänster 2 plus. 50. Kims höger 5 minus. Nyper över krön. Sten ytter. Vänster 4. Vänster 4. 60. Kort höger 5 minus 60 och höger 3 plus 30 och vänster 4 60. Kort vänster 6. Vänster 6 till krön 30 och vänster 5 120. Kort vänster 5 minus till höger 4 plus 60. Höger 5 minus 80 och vänster 5 till höger 6 150. Höger 6 till vänster 5 minus. Sten inner över krön 80. Krön 40 och höger 5 minus 40. Och pass. Sten vänster 4 minus mat. Vänster 4 minus mat 150. Lyft vänster 5 minus 50. Höger 4 plus 30. Vänster 4 över krön. Till höger 6. Vänster 4 över krön till höger 6, 50. Vänster 5 minus till håll mitt över lyft. Till höger 5 minus. Till vänster 5 plus ner 120. Höger 4 till vänster 4 minus. Öppnar halvlång. Och nyper något. Och nyper något till höger 5 minus. Höger 5 minus nyper 60. Pass vänster 6 över krön 40. Kort vänster 4. Till höger 3 ner smalt. Höger 3 ner smalt. 60. Målet. 56. 50. Bra, Krille!